Vi ska titta lite grann på deriverbarhet och även på något som kallas absolut belopp. Men vi börjar med deriverbarhet. Vi har två stycken funktioner uppritad. Här har vi nummer A och nummer B. Och frågan här är funktionen deriverbar för alla x? Om vi tittar på den första. Där har vi då en kurva som är kontinuerlig. Det finns inga hopp i den. Eftersom vi inte har på något sätt någon ändpunkt så får vi förutsätta att den fortsätter på ett likartat sätt i övrigt. Och har vi då en funktion som är kontinuerlig på det här sättet så är den deriverbar. Så på A svarar vi ja. Om vi då tittar på funktionen B så ser vi att här gör den ett hopp. Den kommer här snyggt och prydligt, går ner där och så kommer vi till en punkt som ingår i definitionsmängden och så hoppar vidare hit ner. Den punkten ingår inte i definitionsmängden, men sen fortsätter kurvan på det sättet. Och det innebär att den här är ju inte kontinuerlig, eftersom vi på något sätt, om vi tänker oss pendricket, vi följer det här, men sen måste vi lyfta pennan dit och dra vidare. Här borta kör vi pendricket så kan pennan följa hela vägen, vi behöver aldrig lyfta den. Så den är deriverbar för alla x, men här, nej, blir svaret. Inte för x lika med, och så läser vi av x-värdet som är 1. Så att eftersom den här inte är kontinuerlig så är den inte deriverbar för alla x. Så att så fort en funktion gör ett hopp eller det finns ett x-värde som inte ingår i definitionsmängden så är den inte deriverbar där. Och det är liksom den första biten av det här. Vi ska fortsätta sen med absolutbeloppet också och se hur det är med det.